Idag är det den 27 juni 2018. Vi har haft hantverksdag på SFI. Syftet är ju dels att visa eleverna olika hantverk, dels att ge dem möjlighet att prata svenska under andra omständigheter än klassrummet. Det är uppskattat både av lärare och elever att träffas under andra omständigheter. Jag heter Gunhild och är keramiker och idag är jag här på SFI Svensvik för att kanske inspirera eller få någon att komma ihåg att det här har jag gjort tidigare. Det här med att jobba med lera. Jag berättar att jag är keramiker, att de ska få jobba i lera, att de inte får jobba på en drejskiva men att jobba direkt med händerna och göra små saker. Antingen saker som man kan använda eller skulpturer. Och det här med att jobba med händerna, det är ju alltid bra att få skapa ifrån sin egen fantasi och vad man har in i huvudet. Och det gör de så fantastiskt bra. De jobbar jättekoncentrerat och gör fantastiska saker. Både saker som går att använda, små skålar eller små skulpturer. Jag kom hit för att försöka skapa lite inspiration för att man ska kunna ha någonting att göra. Och just det här att tala om att det finns nästan ingenting man inte kan göra någonting av. Det kan vara en brädbit, man hittar någonting i skogen. Allting går att göra sådana saker av. Som en gren. Man bara sätter dit på små vingar och målar en hatt och så blir det en, det blir någonting som blir dekorativt, som är billigt att göra. Det kostar inga pengar, det är egentligen bara att man får inspiration och idéer. Så kan man göra nästan vad som helst av vad som helst.
SFI för att visa dem en form av hobby som jag håller på med för att de ska få lite inblick i vad man kan göra här i Sverige som jag tycker är roligt. De är otroligt kreativa, duktiga elever som jag har här bakom mig har gjort otroligt fina alster. Och jag hoppas att de blir lite inspirerade av att hålla på med någonting som jag tycker och brinner för i alla fall. Så att det ska bli roligt att se om att vi får med oss dem på våra kurser kanske framöver som vi brukar ha. Vi har ju träffar i Östersund på en förening som heter Jämtland Scrapbooking Society. Och jag som är här heter Linnea Borglund. Vi är i SFI, vi är typ en dag. Idag vi har hantverksdag. Vi jobbar med varandra. Vi har kris. Det är